Så, är x minus y större än x plus y om y minus x är större än 20? Ja, om jag stoppar in x lika med 16 här i den där. Oj, nu har någonting hänt med min penna igen. Om jag stoppar in x lika med 16 så vet jag då också vad y måste minst vara. Och då kan jag ta och räkna ut vad som är störst av de här två. Och om, på samma sätt, om jag har y är lika med minus 40 så kan jag stoppa in det i den här olikheten. Så kan jag tala om vad x minst måste vara. Och då kan jag avgöra vilken av de här två som är störst. Så informationen räcker i 1 och informationen räcker i 2 för att lösa det här. Så därför är det D i 1 och 2 var för sig.